I ett allt mer sårbart samhälle faller allt om strömmen bryts. Skulle energisystemet sluta fungera en hel vecka, det skulle vara katastrof. Alltså, vi är inte riggade för att vara självförsörjande. Det grejer vi inte. Jävlar, det kommer gå åt helvete. Om elförsörjningen inte fungerar, då fungerar inte vårt samhälle så som vi har byggt upp det. Det är bara att fråga sig själv hur länge vill man vara utan ström i huset. Strömmen ska fram. Här ska sprängas! Nu får vi följa med bakom kulisserna på några av Sveriges mest fascinerande arbetsplatser. Utan människorna som jobbar med el och energi, då stannar Sverige. Och möta hjältarna som kämpar för att hålla Sverige igång. De svarar inte på driften. Jäklar! Skulle man få en isklump i huvudet, då är det game over. Det ser ju lugnt ut. Åh, jävlar! Det var det ju.